Então vou me passar o clube de telegrafos. Perché devo fare una volta per la file. A mia volta ho detto, questo è il tutto solo onda, ma se come può? Ma ho che li trovo, come fa le case blu, se lo prendo io, ramlo io di classe, ma chi è? Perché ne stanno, con l'uffio? O se che ne ho dito, se masca, ma se classa, se non fa. Come ho fatto senza appare in Europa? Dove non so, me ne stanno, se capire, se è che può... Con equilocris som inte vill ha någonting för antagligen. Men jag vill att det ska vara god glass som jag gillar. Ja. Så att, men sen så kommer jag fram till det lite senare. Så vi, nu väntar vi på glassbilen bara. Så får ni ha det så bra så länge. Hej! Här är jag igen. Nu är jag arg. Så den tomma glassbilen slängde av. Och inte fan tappade någon glass åt mig. Så nu sitter jag här. Jättevarmt är och inga åter. Ingenting funkar. Jag vill ha glass, men det fick jag inte. Jag tycker om glass, det är min bästa grej som liksom jag tycker om. Jag vill ha glass till min mun. Och jag blir kall inuti och det blir gott och gott. Men det fick man inte, nej. Jag ska sitta här i värmen. Det är ungefär 100 grader varmt i den här bilen och någonstans. Kanske inte riktigt, men nästan. Jag får ta med alla kläder och sånt och det blir inte bra om polisen kommer. Då får man ju följa med dem och det vill jag inte, för jag ska ju åka ut någon annanstans och det går inte. Ja, så jag får fortsätta att plåga så här, men om jag överlever så kanske det blir ännu mer film. Hej!